Och det är en lång dag framför oss med många intressanta starter. Nu så. Hej på er. Varmt välkomna till Stora Torget. Inte går för långt fram, framförallt vi som för allra längst fram. Vi gör en gemensam startfolla av alltihopa, så fyll gärna på framåt om ni önskar. 5, 4, välj nu Tobbe! 2, 1, här är ni iväg! Lycka till! Lycka till! Kom igen nu Anders! Lycka hjärta! Vi är knuffar, we'll be right back.
Hjärtligt hjärtligt välkomna till Staples. Fantastiskt roligt att se så mycket folk här. Några andra specialiteter? Vi har väldigt mycket goda specialiteter. Vi har Citys egenproducerade smörgåsar. En grillkorv. Vi har lite gott kaffe. Och sen har vi lite frukt och lite godsaker lite längre ner här. Det är fantastiskt detta. Ja, visst är det. Och allting är nästan gratis. Ja, nästan. Ja. Absolut. Vi gör det bästa till det med. Vilken tur att ni finns. Ja, tack snälla. Där får du den. Ha en fortsatt trevlig dag. Tack för det. Flickor 7-8 år. Och då börjar vi med den som kom på tredje plats. På tredje plats från Månstads IF. Applåd till Isabel Gärsenholt. Här kommer Isabel. Och kolla, då får hon pris från Net-on-Net och från Borås Tidning, King Sportia. Presentkort där, Net-on-Net hörlurar. Och så håller hon i bucklan. Och så får hon folkets jubel! Och så ska vi säga grattis också till den som blir två. Du kan stanna här och se lite cool ut. Vi ska ta andra plats, flickor 7-8 år. Från Hyssna IF, applåd till Maja Einarsson! Här kommer Maja. Maja får presentkort på Team Sportia från Borås Tidning. Dessutom ett presentkort på samlingprodukter från Fotriktigt. Och så en buckla, såklart. Och även hon håller i bucklan och håller fram den lite grann. Och så får hon folkets jubel! Grymt bra! Och på första plats, flickor 7-8 år, representerar Herrljunga friidrott. Stor applåd till Victoria Wedberg! Fram. Hon får presentkort på Team Sportia från Borås Tidning. Hon får presentkort och samlingprodukter från Fotriktigt. Dessutom då bucklan självklart. Och så fick du present där. Vad fick du? Kolla vad bra. Kanske första men inte sista gången då står det för emot priser här. Strålande bra jobbat. Det var alltså flickor 7-8 år. Nästa moment det är pojkar 7-8 år. Den som blir trea 7-8 år från Sandared. Elliot Medén! Välkommen upp Elliot. Om man är här ska sägas. Det är inte säkert att man hinner. Man kanske annat att göra den här gången. Andra plats pojkar 7-8 år.
Man får presentkort från Borås Tidning till Sportia. Man får presentkort på samhällsprodukter från Fotriktigt. Från Esperets IF, stor applåd. Oskar Olsson! Välkommen upp, Oskar. Okej, så har vi 1-7-8 år, pojkar. Representerar IFK Göteborg i friidrott, vinner presentkort från Borås Tidning på Tingsportia, från Fotriktigt och Salming och så en buckla. Stor applåd, Filip Ackefjär! Här står Filip och vi ger även honom ett folkets jubel! Snyggt i publiken. Och så bockar ni er. Och så tar ni autograferna när ni kommer ner. Bra jobbat, grabbar! Elvetan, jag har en massa som kommer att ta hem det här. Så hemskt mycket. Brända inte nu. Ekologiska köttbullar från restaurang Asten. Vinnaren i en minnen dag, Malin. Ja, det kommer absolut inte hända. Hur känns det efter ett väl genomfört lopp? Jo, det känns fantastiskt. Jag känner mig väldigt fräsch efter en mil och det känns kanon. Man brukar alltid fråga hur många träningsmil har du bakom dig för att nå de här framgångarna. Det är svårdefinierat. Jo, jag är faktiskt inte. Några stycken här. Kan man få vatten här? Det kan man få. Tack så mycket. Bra, nu ska lite vatten. Jaha! Skål! Det är en stillevatten. Buskigt, vad snygga ni var. Hur har det gått? Ja. Vi ska precis i väg. Har ni inte börjat än? Och ni är trötta redan? För att hålla igång lite. De har koll på hur man ska göra för att kroppen ska få så bra uppvärmning som möjligt innan det är dags. 5, 4, 3,
2, 1. Kör! Lycka till! May the horse be with you. Beware of the dark side. Och hela det köret. Akta trottoarkanterna. Thank you.
generalen nöjd med dagen så här långt? Fantastiskt nöjd är jag. Det är helt underbart. Deltagarrekord? Ja. 900 bättre än förra året.